Christer Pettersson vill ha advokaten som försvarat bombmannen och Uppsala maffian. Få frälste i otraditionell Nobelföreläsning. Medicinpristagaren fick försvara sig. Estland först i kön för EU-medlemskap, men många ester tvekar. Nyheterna med Unni Järndal. Och kväll. Det ser ut som att det blir den kontroversiella advokaten Thomas Martinsson som ska försvara Christer Pettersson om det blir en ny rättegång. Pettersson vill ha två ombud. Hittills har han fått ett ja från Martinsson som tidigare försvarat Petterssons vän, bombmannen Lars Tingström. Vad jag kan säga det är att det har framställts en förfrågan och jag har besvarat den jakande. Det här har inte materialiserat sig i någon skriftlig fullmakt, utan det är en muntlig kontakt som har förevarit. Och är det så att Christer Pettersson skulle vilja ha mig hjälp, och så har jag ställt mig till förfogande och skulle tycka det var en angenäm arbetsuppgift att försöka biträda honom. Du tvekar aldrig att säga ja? Nej. Thomas Martinsson har varit försvarsadvokat i många uppmärksammade mål. Han har försvarat Stureplansmördaren Tommy Citreus och bombmannen Lars Tingström. Och när skådespelaren Liam Norberg åtalades för mordförsök och bankrån var Martinsson även hans advokat. En annan klient var Tony Batalla som dömdes för ett postrån utanför Eskilstuna. När Martinsson i 1994 försvarade en av de åtalade i Uppsala maffian höll han på att bli utesluten ur advokatsamfundet eftersom han lånade ut 370 000 kronor till sin klient. När Martinsson inte fick tillbaka pengarna tog han med sig en torped som hotade klienten till livet. Martinsson hamnade åter i rampljuset. Du hör till inte vad jag säger. Nej, varför kan du inte kommentera det här? Jag vill prata med dig. Varför inte det? Därför jag tycker att du är en dålig journalist. En skit. Men det var ju inte det handlar om. Tack, det är bra. Nu går Thomas Martinsson kanske till historien som den som försvarade en misstänkt statsministermördare. Vad jag är bekymrad över det är att Christer Pettersson är ensam. Han står alldeles ensam i den här snålblåsten. Han har inte någon mer än möjligen då sin vänkrets. Men någon jurist finns det inte i närheten av honom. Och det tycker jag kanske att samhället kunde kostat på sig att erbjuda en juristhjälp. När man nu håller på och hudflänger honom då 11 år efter vad som har hänt. Och Thomas Martinsson sitter i soffan i Nyhetsmorgon klockan 6.45 i morgonbitti. Utrikes. Ryska myndigheter utreder nu 8 tänkbara orsaker till gårdagens flygolycka utanför Irkutsk i Sibirien. Hittills har 48 kroppar grävts fram. Ytterligare 16 saknas fortfarande. Nu röjs vrakdelarna undan och det mest skadade huset i bostadsområdet rivs på grund av rasrisken. I 25 grader kyla där vattnet blir till is har räddningsarbetarna letat efter kroppar i ruinerna. Den ryska regeringen ser allvarligt på att ett militärt transportflygplan kunnat störta mitt i ett bostadsområde några sekunder efter start. Och idag kom premiärminister Viktor Tjernomyrdin själv till Irkutsk för att leda utredningen av olyckan. En teori är att planet tankats med allt för dåligt bränsle, en annan att det lastats fel. Olycksplanet var märket Antonov, 11 år gammalt, senast inspekterat i förra månaden. Ma Oftedal är inte ensam om att ha döpt om sig utanför Svenska kyrkan, skriver Dagens Nyheter idag. Pastor Stanley Sjöberg i Centrumkyrkan som står pingströrelsen nära har förutom Oftedal döpt ytterligare mellan 20 och 25 präster ur Svenska kyrkan. Men namnen på dessa präster är inte kända. Oftedals dop var en av flera orsaker som Svenska kyrkan pekade på när hon skildes från sin prästtjänst. Biskop Henrik Svenungsson i Stockholm vill helst inte kommentera de här uppgifterna. Idag har flera av Nobelpristagarna hållit sina traditionella föreläsningar. Litteraturpristagaren Dario Fo drog en stor publik till föreläsningen som snarast blev en föreställning på Svenska Akademin. Fos manus sprängde de traditionella ramarna totalt och framförandet var en improviserad scenframställning, delvis på Fos eget påhittade nonsensspråk. Publiken var hänförd liksom ledamöterna. Det gjorde vi bra, det gjorde ja, vi bra. Gjorde det gjorde vi bra, förstår ni, vi älskar er för att vi gjorde det. Åh, ja. Vilken lycka att få se honom. Och så den här gudomliga
barnsligheten som finns mitt i detta fruktansvärda allvar och denna våldsamma humor och denna demoni som ju också finns. Så finns det liksom ett oskyldigt barn som man aldrig har lämnat. Ho cominciato dicendo delle difficoltà che si hanno a comunicare ai giovani certe cose importanti. Poi ho raccontato della mia vita, della mia esperienza quando ero piccolo con i fabulatori del mio paese. Ciao. Ciao. Thank you very much. Ciao. Nobelpristagaren i medicin Stanley Prusiner höll både föreläsning och presskonferens idag. På den senare kom många av frågorna att handla om den kritik som framförts mot honom på dagens DN-debatt. Den svenska forskaren Mikael Kock menar att Prusiners teori om proteiner som smittbärare är en dagslända. Han påstår också att Prusiner undanhållit delar av materialet kring sin upptäckt för utomstående granskning. This is nothing but a blatant lie because there is no question that the scientific community has had ample opportunity to review the work, but I think more importantly there have been many independent confirmations in laboratories that have not been cooperating or collaborating where people have found the same information. Ikväll presenterades resultatet från valet i den serbiska delen av Bosnien. Valet hölls för 2 veckor sedan. Men vare sig den västorienterade presidenten Biljana Plavsic eller politikerna lojala med den misstänkte krigsförbrytaren Radovan Karadzic lyckades få egen majoritet. Nu väntar förhandlingar om vem som ska få bilda regering. Och i grannrepubliken Serbien hölls presidentval idag för 3:e gången på lika många månader. De tidigare valen har ogiltigförklarats på grund av för lågt valdeltagande. Och enligt de första rapporterna från dagens val var det återigen tunt i leden till valurnorna. Först imorgon väntas de första resultatsiffrorna. Och imorgon är det många i Estland som börjar räkna ner inför EU-toppmötet som börjar på torsdag. För då ska stats- och regeringscheferna fatta beslut om vilka östländer som ska få börja förhandla om medlemskap i unionen. Men även om längtan att höra till väst är stark efter alla år med kommunism så är en ny stark byråkrati något som många helst vill undvika. We just were released from Soviet Union and I don't think that this European Union is very good. Nej, långt ifrån alla är övertygade om ett estländskt medlemskap i EU. Tanken på en gemensam valuta och rädslan för ytterligare en union avskräcker. I think we should wait a little bit, then we can feel our freedom and so. Andra menar att säkerhetsfrågorna på sikt avgör till EUs fördel om det skulle bli en folkomröstning. När det väl en dag är dags så tror jag att frågan om att komma med i den europeiska unionen och vara med i de västeuropeiska strukturerna och vad det innebär, jag tror man kan jämföra en viss mån med Finland. Där den här frågan spelade en ganska stor roll medan den i Sverige inte spelade någon som helst roll alls, just säkerhetsfrågan. Nej, Mats Nyström som följt Estlands ansökan ser större problemområden om det blir förhandlingar nästa år. 500 000 statslösa ryssar där många är utan jobb och få talar estniska. Men framförallt ett rättssystem med enorma brister på resurser och välutbildad personal. Om vi tar så att säga att gå med i EU så handlar det om att införa en enorm mängd av EUs lagstiftning innan Estland kan bli medlemmar. Det finns olika siffror på hur mycket det här är. Men man brukar prata om att det är 20 000 rättsakter och 80 000 A4-sidor juridisk text. Här i parlamentet och regeringskansliet i Tallinn har man satsat hårt på att få in ny personal i rättsväsendet. Juristlinjerna är fulla. Problemet är att de nyexaminerade eleverna hellre väljer att gå till näringslivet där de får betydligt bättre betalt som affärsjurister. Rättssystemet måste förändras om Estland vill vara bland de 5 länder som väljs in i EU nästa gång. Lagstiftningen är gammal och pengar och svågerpolitik har gjort att skandalerna bland domare och höga jurister är många. De här bilderna är tagna då en känd maffiaadvokat försökte muta en domare. Advokaten som här kommer in genom dörren friades dels genom en sovjetisk paragraf som säger att bevisupptagning i domares tjänsterum inte räknas. Dels var de 6 000 kronorna bara en gåva. Långt har vi sett att det är
Men de estländska politikerna kommer inte att få det lätt. Här har man precis monterat ner den sovjetiska byråkratin och inte särskilt villig att bygga upp en ny europeisk. Samtidigt som EU-kommissionen i de kommande förhandlingarna med all säkerhet kommer att kräva mer personal och bättre löner. Det handlar inte bara om att skriva lagarna på papper, köra dem genom ett parlament och sen glad i hågen ha en lagbok där det står, utan det ska också kunna tillämpas i praktiken. Och här hemma i Sverige har en krogmaffia etablerat sig i Stockholm det senaste året. Polisen får in väldigt få anmälningar för de som utsätts för beskyddarerbjudanden som inte går att tacka nej till. Är helt enkelt för rädda för att begära hjälp. Det är 13 mordbränder som drabbat restauranger i Stockholm i år. Och i och med att den organiserade krogmaffian har fått ett fäste i innerstan ser polisen en ökning av utpressning, brutalt våld och beskyddarverksamhet. Mordbränderna kan ännu inte kopplas direkt till krogmaffian, men polisen har märkt en generell ökning av våld riktat mot restaurangägare och deras familjer. Ja, oftast om man inte åtlyder när en torpedo kommer, så då blir det ju misshandel, grava hot med att vifta med vapen och sådana saker. Och sen kan de ju hota med att ge sig på familj och sådana saker också, vilket gör att de flesta faller till föga och betalar istället. Hur går det till när de ska driva in pengar? När de ska driva in pengar, då går de ju oftast in på en restaurang och antingen så går de fram och hämtar pengar direkt ifrån kassan, eller också så går de till ägaren och kräver att få en viss mängd pengar för att han ska ha det lugnt där, helt enkelt. Men varför tar inte de kontakt med er på polisen? Nej, det är ofta så sköter man ju de här bitarna i den etniska gruppen så att säga, och då är det då, om man tar som exempel de jugoslaver, så vet ju de mycket väl vilka de här torpederna är, och de är ju ökända. I innerstan är de kring 15 restauranger som just nu ägs av en och samma maffiagrupp. Olika MC-grupper etablerar sig också, liksom den ryska maffian. Och polisen behöver nya arbetsmetoder, enligt Wiman. Ja, om man ska komma åt allt mer ordentligt, då ska man ju vi själva kunna jobba undercover så att säga, och själva gå in i det här på något sätt aktivt. Men det får man ju inte göra, för det är brottsprovokation. Som det är den amerikanska modellen då? Ja, det skulle verkligen underlätta. Och sen även att man kunde få använda en avlyssning, fast då under kontrollerade former genom domstolsbeslut och sånt. Det skulle också underlätta vår verksamhet. Regeringen kommer i veckan att föreslå skärpt lagstiftning mot misshandel i hemmet. Ett definierat kvinnofridsbrott, det skriver tidningen Göteborgsposten idag. Både män och kvinnor ska kunna dömas för brott mot kvinnofriden. Och just nu arbetar flera svenska företag febrilt med att göra livet drägligare i den polska staden Kvodzko. En av de platser som drabbades värst av sommarens häftiga översvämningar. Imorgon invigs 36 evakueringsbostäder som Sverige skänkt, men behovet är oändligt mycket större. Siódmego lipca to się wszystko zaczęło, kiedy przyszła ta woda. Myśmy o 4 rano dzieci zrywali. W następnej nocy budynek po prostu runął całkiem, no nie ma budynku, nic. No, także w sumie no, żeśmy wszystko stracili, tak jak i ja, tak i sąsiad. Här bor de nu, 2 vuxna och 3 barn på 19 kvadratmeter i en fuktig, oisolerad barack på stans campingplats. De hade gärna flyttat in här. Men de 36 bodar inredda enligt svensk standard som Räddningsverket satte upp efter löfte från Göran Persson när han var här i somras, de räcker inte på långa vägar. Jag myślę, że największym problemem mieszkańców Kłodzka to jest w tej chwili problem mieszkaniowy. Ponieważ po powodzi 600 rodzin straciło mieszkanie, z tego 300 wróci do budynków wyremontowanych. Utanför borgmästarens kontor köar de förtvivlade människor som fortfarande inte har fått en dräglig bostad. Av bebyggelsen i Kvodzko formligen dränktes när floden, som idag makligt rinner genom stan, svämmade över alla bräddar. De som minns hävdar att förstörelsen idag är betydligt värre än efter andra världskriget.
Den här bron, den låg 3 meter under vattenytan. Och på husväggarna ser man fortfarande tydligt var vattenlinjen gick. Många hus lönar sig inte att renovera. Nie da rady. Całe ściany popękane by się, no ściany by rozleciały się. Się zawaliło. Wszystko już zbutwiałe, zgniłe. No i wszystkie to, co mieli ludzie, to wszystko poszło z wodą. Hela avloppsnätet är utslaget och renoveras mödosamt med hjälp av svenskt bistånd. Varför gör ni det här? För att få rent i avloppet. Det är rent ensatt hela vägen. Så det svämmar över till floden direkt. Och faran för epidemier är stor eftersom avloppet alltså rinner orenat ut i floden där också allt dricksvatten tas ifrån. Och reningsverket slogs också ut. Så att skiten går rakt ut i floden nu? Ja, tyvärr är det så. Så dagens sport där Magdalena Forsberg lyser allt starkare som ett av våra stora OS-hopp inför spelen i Nagano. Idag var det 10 kilometer jaktstart som gällde i norska Lillehammer. Magdalena Forsberg gick ut som trea, men redan efter den första skjutningen var hon i ledningen. Hon sköt fullt även vid den andra stationen, men här i stående blev det 3 bommar. Gårdagssegrarinnan, ryskan Galina Kokleva, kom ikapp, gick förbi och vann. Magdalena slutade 2:a. Västerås fortsätter att överraska i elitserien ikväll hemma mot serieledande Färjestad. Här är Silgren gjorde 1-0 för Västerås. Samme Silgren gjorde också 2-0. Västerås vann med 2-1. Så resten av serieresultaten: Brynäs Södertälje 4-1, Djurgården Malmö 5-1, Leksand Frölunda 2-1, Luleå HV 71 1-5, Modo AIK 4-0. Och så då Västerås Färjestad som slutade 2-1. Men sämre skridskoisar, det förebådar Susanna i väderprognosen som kommer nu. Nyheterna är närmast tillbaka imorgon igen klockan 06.00 för de morgonpigga. Vi som gjort sändningarna ikväll säger tack. Presenteras i samarbete med Skandia. En front som i sitt nederbördsområde kom in över fjällen i morse har under dagen kommit allt längre österut över landet. Mildare luft är också på väg, men där temperaturen inte hade hunnit stiga till plusgrader under dagen blev det underkylt regn. Den här första fronten, den har passerat Sverige till i natt. Över Svealand och nordvästligaste Götaland har det blivit en del luckor mellan molnen och det kan bli halt. Kallfronten idag här väster om Irland kommer in över Sverige imorgon framåt kvällen. Och imorgon bitti blir det mest mulet väder med dimma på en del platser. Och i Lapplandsfjällen kan det komma en del snö eller snöblandat regn. Sen under dagen kan det klarna upp emellanåt på en del platser i Norrland. Men annars så ligger de grå molnen över större delen av landet. Lite duggregn kan de släppa ifrån sig på en del platser. Och dimma kan det också bli i den fuktiga luften. Längst i norr väntas det snö emellanåt. Och vinden blir måttlig eller frisk mellan syd och sydväst. Sen till kvällen då kommer nästa nederbördsområde in över de västligaste delarna. Och det fortsätter att vara ganska så blåsigt och milt. Och det här milda gråvädret fortsätter också på tisdag. I fjällen blir en del nederbörd, mest som snö. Och i västra Götaland väntas det en del regnskurar. Också på Gotland lite regn. Men resten av landet får mest uppehåll. Och vinden blir fortsatt måttligt till frisk omkring sydväst. På onsdag sen så kan nog molntäcket spricka upp på en del håll. Upp över norra Norrland däremot ligger ett molnområde med lite snö. Och in över sydvästra Sverige kommer ett annat nederbördsområde. Och vinden avtar lite, framförallt i de norra delarna. Torsdagsvädret, det återgår till det där gråkulna. Ett par områden med regn som kan bli underkylt rör sig upp över Norrland. Och någon kyla verkar inte bli på torsdagen heller. Lågtrycket där nere vid Grekland och Turkiet har det senaste dygnet gett stora regnmängder. På en ort i Turkiet har uppmätts 88 mm. Och ännu imorgon kan det bli ganska så mycket regn. Över Medelhavets centrala delar där ligger ett högtryck. Och vädret där är ganska så vackert nu men inte så varmt.
I resten av Europa är det mest moln med nederbörd som gäller. Hej då!